3273, bestäm tangentens lutning exakt samt med två decimaler för y är lika med. Så vi har där y är lika med 5 e upphöjt till 0,2x. Så y prim på den, därför vi pratar om tangent. Så har vi 5 multiplicerat med den måste gå ner 0,2 multiplicerat med e upphöjt till 0,2x. Då har vi bara y prim nu. Den här blir 1. Så har vi e upphöjt till 0,2x. Okej? Så i ano då, exakt. Vi gör det med mina räknare sen med decimalerna. Okej? När x är lika med 5. Så y prim negativ 5. Förlåt, inte 5. Så e upphöjt till 0,2 multiplicerat med negativ 5. Så har vi y prim lika med e upphöjt till negativ 1. Den här blir negativ 1. Okej. B. Jag skulle skriva så att det blir konsistent. Jag skriver y prim negativ 5. Har vi y prim 5. Så har vi har vi e upphöjt till, vad blir det? 0,2 multiplicerat med 5. Så har vi e prim 5. Tänker på c redan, det där för att jag ser så upphöjt till ett eller bara e. Okej, okay. C. Finns det några x-värde som ger att lutningen är negativ? Svaret är nej. Därför att det spelar ingen roll. Till exempel y prim x är mindre än 0. Så får vi y upphöjt till. Nej, inte y. E upphöjt till negativ 0,2x där då. Därför att x blir negativ. Och det ser ut bara så här. Blir det 1 dividerat med e upphöjt till 0,2x. Och det här är inte negativ. Den kommer aldrig bli negativ. Mm? Den är positiv hela tiden. Okay, vi kan se också grafen på den så att ni ser. Men innan dess så ska jag börja berätta om vår värde, två decimaler. Okej, okay, så har vi den första. Jag ska göra det mindre bara. Nej, jag gör det större istället. Istället att göra mindre. Okej, okay, den första är shift ln, negativ 1. Så, 0,37. Och den andra är shift ln 1. Så har vi 2,72. Okej, okay, vi ska titta på den här nu då. Grafen så att ni ser. Ser ni att den går upp hela vägen dit. Så, ja, tangent på den eller lutningen på den här är hela tiden positiv. Aldrig negativ. Som ni ser där. Så grafen ser ut. Mm. Bara för att förtydliga den som jag har sagt här. Nej. Den här är hela tiden större än 0. Det är hela tiden positivt.